Jag tycker att det känns riskabelt att köpa av privatpersoner på nätet. Jag brukar vara på min vakt, helt enkelt för att jag är rädd att det ska vara ett bedrägeri. Jag håller utkik efter hänglåset när jag köper på nätet. Jag hamnar inte på en hemsida som inte har ett säkerhetscertifikat eller kryptering på. Jag har hört att det finns folk som är på internet som kan tjuva alla mina pengar när jag går in och betalar på nätet.